Hej, Martin här. Det här är en kamera som jag fick av min pappa. Den går med film. Och det som är ganska annorlunda med sådana vanliga nya kameror som nu finns är att den har ingen display. Utan du måste titta genom det här hålet här. Man öppnar den här locket. Och sen sitter man in en filmrulle. Och du sätter den in hit. Och sen snurrar den här med, ska du snurra den här med fingret. Och sen rullas den in dit. Och det finns en lucka här. Och orsaken till den är att om det här ljus kommer in hit så förstör du de här bilderna. Man ser ju inte sen fotona här vid den här, för här finns ju ingen skärm. Så därför måste man gå fram. Man måste gå med den här till fotobutiken till exempel. Och sen så framkallar man då de här fotona som finns här. Och sen ser de ut så här. Och det här kallas negativ. När man har gått tillbaka till fotobutiken med de här så kan man också göra så att man får en vanlig bild av de här, av några av de här bilderna. Det var lite kort hur man kan använda en fotoapparat som fungerar med film. Hej då.